Hallå, hallå. Tiden är ställd på 30 minuter och jag sitter i en skördetröska. I en case IH. Vad jag höll på med sist, så avslutar det här va? Jag sa ju att jag skulle spela lite offline, men det blev tyvärr inte så. Jag fick massa annat att göra istället. Och vad håller jag på med för någonting? Jag skulle ju samla sånt där jox. Och det hade väl inte börjat växa någonting här, eller? Nej. Kan nog gå runt och klippa lite ändå i brist på annat. Kommer inte ihåg riktigt vad pysslade, men pysslade med. Vilken är rättare modern då? Startrutan, och så ska vi byta sida, och så ska vi starta den och dra ut den. Kan vi åka runt och samla lite gräs. Vi sänker ner den så blir det min klipp dock. Kanske skulle vi köpa den på åken och så gräs här också. Ska vi se då, vi kommer till änden här. Då kan vi kanske vattna och ta andra änden tillbaks. Det är synd att det är så vått träd överallt. Det hade ju underlättat om det inte hade varit några träd alls. Man går lös med motorsågen och stuprofräser och det är bra alltså. Ska vi se, vi bara kolla lite här, där håller det på att växa. Och den väntar på bättre tider. Och den hade inte så mycket att göra den heller. Det hade vi den också. Och lite sådana tiranier. Blutan blä. Nu. Och där står den tingen ett då. Vi har ett garage till maskiner och grejer. Oh fan. Jesus, vad håller jag på med? Jag har inte någon aning, ärligt talat. Starta dig. Höj dig. Byt dig. Ska
starta dig. Så. Ja, vi ser lite bättre än det. Det bjuder jag på. Ner med dig. Nej. Ner med dig så. Byta dig och så ner med dig. Kanske hade jag behövt äta också, för jag har känt att jag är ganska utsvulten. Det där får jag på en senare fråga. Ja, jag avslutade ju med att säga att jag funderar på att spela på den andra kartan och jag vet inte vad ni tycker om det, men skriv gärna en kommentar vad ni tycker om det. Jag fick någon kommentar att jag skulle spela Euro Truck Simulator med den svenska kartan, men nu är det ju så här att sedan jag spelade det sist så har jag formaterat om min dator och vad heter det? Glömde ta bort save-filerna. Så det var väl inte så jätteintelligent om jag glömde det, men jag vet inte, tänker på allt andra gånger. Ska vi se om vi kan backa in till. Så ja, så. Det är 2%. Jag tar ju himla tag och fyller de här kärlorna. För att inte tala om att fylla upp Ensilage, Sjöfres, vad det nu heter. Det var en stor och fin grej som jag tog. Oops. Nu var det tungt med uppförsbacken. Då började det bli lite lass på. Det är en gräsligt stor plats.
Och så ser vi tillbaks. Om man får med sådana här snöpinnar i en silage så tuppnar de med kor och skänkar upp dem. Stäng av dig, byt av dig, höj dig, stäng av dig. Så det då var det åtpackat. Det där borde väl räcka ett tag, va? Om man kanske skulle... Vilka har jag? Jag har massvis av pengar. Nästan i alla fall. Skulle vi kanske skaffa lite kor? Animals, kor, vi börjar väl med 10 stycken. Fyra, fem, sex. 10 hade vi där. Kanske jag skulle vara snäll och ge dem lite gräs också. Då startar vi och så sänker vi och så byter vi och så startar vi och så sänker vi och så kör vi hemåt då. Det var att man litar på det och ser det på. Det var en större plats.
Ja, flytta på dig. Bonde först. Höj dig. 3%. Det är knappt så det fattar en kanariefågel ens. Vad har du tänkt att följa med i peppen? Ta dikeskatt nu i stället. Det kanske blir lika bra det. Diket är bättre än större det att prata om. Ska vi se, vi sänker den och så kör vi. Kör så det runker bara. Upps. Det fanns ju mycket gräs att ta. Ja, kan du kora på ditt natta? Hissar vi upp den lite och så vänder vi upp den här. Då är det bara lite bort. Det är inte speciellt så mycket gräs och nu är det borde väl platta ett par kor i alla fall. Så där så höjde vi dig med någon som är riktigt bra. Nej, jag orkar inte ta mig. Så de får bli matta på detta. Stäng av dig, byt dig, stäng av dig, höj dig. Så, nu ska vi åka in och kora, kora. Ställer den där så länge. Fel. Dig skulle vi ta. Dig skulle vi ha. Underlod. Lite grejer så där, det var bra då. Har ni något att mumsa på stackars kor? Oj! Ska vi se om man kanske skulle här händer inte så mycket. Man kanske skulle höja tiden och lite sånt. Det är så pass och så kan du göra så. Ska vi se, vad håller jag på med mer här? Jag
tänkte ju lasta lite balar sen när... Just det, då behöver jag ju den pressen. Vi parkerar den här så länge. Så får vi sticka ner vattenpressen. Den behöver jag ju. Oh ja. Så är jag tillbaka på pressen. Nu ser vi hur lång tid jag har på mig. Jag har 8 minuter. Klippt gräs i nästan 20 minuter. Det här måste ju varit världens tråkigaste klipp, eller? Det var ju liksom inte hänt någonting. Så. Touch. Nästan som en sån här Apache-helikopter. Fast bönder de använder Apache sånt. Men vad tycker ni? Ska jag börja spela på den amerikanska banan också? Och lägga upp klipp på det också? Så, då är den här uppe. Vad behöver jag nu? Den skulle varit kora. Fjolltuta. Så jag måste skaffa hö och ensilage och halm. Kan ju förvisso göra om det lilla vi har här till ensilage. Det tar ju ett tag för det att mogna. Och halm, det har jag ju snart. När det har tröskat där då. Ger vi väl denna lite snyggt här så länge. Den skulle jag inte ha. Den skulle jag inte ha. Vi hoppar ur. Och så skulle vi givetvis här åt pannlampa. Och då ska vi tillplattat och så sätter vi. Pjoff! Det var lite plast. Så snart blir det väl lite ensilage av det hela. Inte mycket dock, men alltid något att börja med. Ja, men väx. Kan ju tröska detta efter klippet, eller efter videon är slut. Det är 5 minuter kvar, så kan ju, för det är lite kul att se på när jag tröskar precis. Och så kan jag ju ta och pressa balar sen. Och ja, det har vi
först hade jag min stora spannmålskärran och sånt. Den blev jag ju först och främst. Det är ju snart och så god dag då. Blev något skilt pojk. Är det något det som har lagt? Nu växer det lite till. Nu är det snart på det här. Men om ni gillar videon så tumma gärna upp den och skriv lite en rolig kommentar. Och vore det kul om du prenumererar på min kanal också om du vill det. Det som jag nämnde förut om Euro Truck Simulator. Jag vill att jag ska köra det också. Men då blir det nog inte på den parten med Sverige. Jag får se vad jag hittar på för något. Är det båten som jag ska lägga in med den kartan från Sverige då? Jag kör ju mest bara olika val hela tiden. Jag tycker åttar och sånt, det segar mest ner i spel och sånt. Titta, det är ensilaget klart. Kanske skulle skaffa en sån där ensilageklo till den. Ställer ifrån mig de gafflar och sånt. Där de inte är i vägen och där jag hittar dem lätt. Typ där kanske. Lite längre fram. Så. Koppla av. Gafflar till ensilage. Ensilage. Är det sån? Nej, det var... sketgaffel. Ska vi se, det hade vi sen. En silage där. Borde det vara, va? Vi köper en sån och kollar. Och så bort till butiken. Så vi tog och klippa gräset så kan vi göra högbanan också. Kan vi passa på att hämta hem. Hämta hem den röda som står här och. Strängläggare. Så. Då tar vi hem den. Så vi ser hur går det för tröskelyringen här. Den kan man sätta igång och börja jobba där. Nej, nu är larmen slut. Tiden är slut med den. Så, men tack för att ni har tittat och jag hoppas att ni tycker om videon. Ja, som jag sa förut, tumma gärna på videon och prenumerera på kanalen och skriv en liten kommentar.
det var väl allt jag hade att säga just nu. Så får ni ha det bra tills vi ses nästa gång. Typ på onsdag blir det. Så jag håller på och grejer lite här. Och nu hade jag ju... Eller har jag... Woodchips. Ja. Jag får ta och sälja lite sånt här. Men tack för att ni har kollat och allt sånt där. Tjofres. Så hörs vi på onsdag igen. Adjö, adjö.